Johan Mårt här. Jag ska fortsätta här. När du har börjat med Karlsson så ska jag ta i den här änden sen. Hittar du bort? Jag hittar. Han såg ut som han ryggade bak lite grann på mig. Han kanske vill prata med mig. Vill du inte prata med mig? Självklart. Ja, hur känns det att vara Karlsson? Ta av dig ett riktigt bra så han inte sitter i bilden. Ja, just det. Det kanske vi skulle göra. Då kan du berätta om du själv. Och Tony Averstedt av där. Kanske inte vill säga hela namnet. Är det någonting som du döljer för mig? Nej, det är det. Perfekt. Ja, men som sagt, du gjorde en riktigt bra kvalrepa. Känner du taggad eller laddad för Twin-körningen? Ja, riktigt taggad. Ja, du såg riktigt bra ut där. Vi håller faktiskt tummarna. Jag tänkte, det var det jag sa tidigare. Det var inte dig som jag hade trott efter träningen. Du såg inte riktigt lite stabilt ut om där. Men vi kom och chockade med en riktigt stabil runda. Så jag kan säga, jag har faktiskt dig tippad som kommer att ta dig till toppen. Ja, planen är ju att ta hem den. Ja, men jag hoppas att du håller tummarna på dig själv också. Perfekt, lycka till så mycket. Tack, Tony. Ja, bra för Tony Överstedt! Nu ska vi prata lite Rikkjär Laurås. Lite stökigt såg det ut i kvalet. Hade det varit hockey så hade vi kallat det för Hawaii Hockey. Det innebär lite överallt. Känns det tryggare nu ikväll? Ja. Det är fantastiskt. Visst är det glad att ha Norge här? Finns det någon norrman här som ska stötta sin landsman? Nej. Ja, men du får vi stötta han lite extra. Det kommer du fixa. Inte om bort från. Nu ska vi bort här borta. Någon som ledde efter första repan i kvalet här borta. Är du med här, Pontus? Ja, jag är bakom dig. Du ska du missa. Den här som ser ut som om bilen ser ut som det är farsans laggårdsbil. Farsan inte dekaler här. Det där har han aldrig hört förut. Men så såg det min skär inte på banan överhuvudtaget. Jag var helt övertygad att han skulle vara komma lätta totalt också. Jag ska inte bara säga Lianne så här. Jag måste ju titta på förnamnet som heter Joakim Anders. Ja, hur känns det? Är du taggad? Jag trodde inte på mig när jag pratade med dig. Jag sa att jag tyckte det såg riktigt bra ut efter kvalet. Ja, det är lite av mitt jobb, så är det faktiskt. Men som sagt, jag är väldigt nyfiken att se hur det kommer gå nu. För jag tror att du kommer att ta det väldigt långt där. För jag har sett din körning, jag har sett hur du körde förra året i RM. Och jag tvivlar verkligen inte på att du kommer att ta det till finalen. Det tror jag absolut. Ja, jag vet inte. Det är lika roligt, Mats. Ja, nej det. Han ser lite lurig ut där borta. Ja, han är lite lurig. Han tog ju med sparkcykel in på förmötet. Det är lite busigt. Jag ska hoppa bort här till Jotingram. 2.45! Det är mot Arabas gärna här. Det är därför du fortsätter åka 2.45, fast egentligen inte en av 2.45. Är det bara för att du vet att alla älskar dig bara för det? Det var ju förmodligen det ärligaste svaret vi kommer få här. Men han har hittat på en massa vad det gäller i bilen i Lund. Ska du ta med detta? Ja, då får du stått i sin många tiden med hela lite uppe. Center lock the way.
Paul Koppelin ska åt ut. Jag tror att det här kommer att sätta standard för framtiden. Nu kommer man att säga, man måste stötta dem. Sen är det bra eller dåligt. Så är det. Och då är det hit ett som är nere och värmen av. Istället Gustafsson nere på värmplattan och upp mot starten nu. Det stämmer. Så vi har alltså Tom Averstedt och Jimmy Gustafsson som kommer att köra här nu. Och är det Averstedt som kör lead i första? Det stämmer. Tom Averstedt kör lead innan han är den som hade högst kvar poäng. Rullar in där. Gustafsson står där och ställer in bredvid. Då står första heatet i topp 16 på startplattan. Ja, är det någon som är redo? Rulla igång! Är ni redo nu då? Ja! Hur den ska det låta? Nu är du bättre på mig än det där. Vi får sköta det där. Ja, alltså, ni plexar på fartfången. Här nere verkar det vara. Ni är med, eller hur? Nu kommer de! Ja, Tony Averstedt mot Jimmy Gustafsson i den första pitchkörningen här. Rickard Lord, vi hade som sagt Lord hotade vem som skulle brukas sätta honom på
på läktaren igen. För att han har köpt sitt plats. Ja, vad ska jag säga. Jocke Anderssons första körning överhuvudtaget. Jocke Anderssons jobb är ju väldigt, väldigt imponerande i mina ögon. Så att han har väl kvar fyra. Det stämmer, han har kvar fyra. Jag trodde när jag såg här på kvalet att det var Jocke Andersson som skulle vara kvalet. Så jag tror att Ja, men du har nog inte fel att försöka ha en Thank you.
Sveriges fall. När du som tjej svin har, som i det här fallet då, smullat bort dig, så ska du föra dig iväg, så ska du i bilen. Men i bilen ska han fullfölja sin repa.
oss här i andra. Så var det med. Vi har alltså med vägen i Johan. Final. Det är en del som kommer att sikta mot stjärnorna.
Ja, där har vi alltså 12 iväg för att köra sin sista repa innan finalen. Thank you.
Du gör så fantastiskt bra, Pontus! Nu ska vi se. Hur känns det att stå här, Jan? Jag skulle inte stå här, jag skulle sluta köra.